Ja, alltså mycket information som man själv kanske tycker känns oskyldig, som kontaktuppgifter eller någons titel, kan kombineras och vara jättevärdefull för en hacker. Ofta är det så att liksom, man förstår inte värdet av ens egen information. Men om jag vet vilken som sitter på ekonomiavdelningen och attesterar fakturer, så kan jag lätt liksom angripa den personen. Så att man använder första informationsbiten för att skapa nästa och så vidare. Men det finns ju också många andra sätt. Till exempel att man skickar ett virus till företaget, så att man, eller att man tar över någon liksom borttappad telefon eller dator till exempel, där informationen finns sparad. Jag tycker man ska vara extra uppmärksam på det är just brådskande överföringar som man vill ska ske snabbt. Och stora summor. Och sen också till främmande länder. Kanske främst i Asien. Det tycker jag man ska vara extra uppmärksam på. Och man ska ta för vana att när det är de här tre fallen så ska man göra att man ringer tillbaka. Så att man motringer och frågar, är det verkligen den här leverantören som har begärt den här ändringen? Ja, precis. För att undvika sån här situation så skulle man till exempel kunna ha som rutin att alltid vara minst två personer som godkänner en transaktion. Det som är viktigt att komma ihåg det är också att man... De här sker oftast när det är en manuell överföring. Vanligtvis har man rutiner för att granska fakturor och attestera. Men när det blir en sån här brådskande, till exempel att man ska köpa ett bolag, då gör man oftast, det är ganska vanligt att man gör en manuell överföring. Och det är då det gäller att vara sån här extra uppmärksam. Så det viktigaste av allt är att tänka på att aldrig öppna länkar om du inte vet var de kommer ifrån. Det jag tycker man ska vara extra uppmärksam på, det är just när det här förkortade URL:er. Det är såna här tiny URLs. De används ofta för att dölja vilken sida du kommer hamna på. Så det är svårt att veta innan. Sen tycker jag att man ska ta för vana att är man osäker så ska man skriva in adressen själv. Om du vet att här kommer ett e-postmeddelande från banken, klicka inte på länken utan skriv in adressen själv. Då vet du att du hamnar på en säker sida. Jag tycker att man ska vara extra uppmärksam på wifi-nätverk som inte kräver lösenord. Och sen har företaget en VPN, alltså en krypterad anslutning inom företaget, så ska man givetvis använda den när man är på ett wifi. Och har man inte det, då tycker jag att man absolut ska undvika att göra bankärenden eller skicka känslig information, affärshemligheter. Det kan man vänta med tills man har en säker uppkoppling på sin hemmamiljö. Som företag så kan det vara bra att tänka på att informera sina gäster om vilket wifi som faktiskt är företaget och även hålla utkik lite extra om man ser något suspekt. Se till att alltid vara i ett säkrat rum och lämna obehörig elektronik utanför om ni har hemliga möten eller diskuterar känsliga ämnen. Jag tycker det är viktigt att man inser att många gånger är det lättare att angripa människor och bara fråga efter informationen istället för att hacka sig in i ett nätverk och få informationen. Och anledningen till att det är så lätt är att väldigt många gillar att prata om sig själv. Att man får dem en fråga, vad jobbar du med? Så väldigt många svarar på den. Men det är en pusselbit. En annan pusselbit kan ju vara till exempel sociala medier, vad man skriver där. Ja, precis. Och en angripare bryr sig ju faktiskt inte om du är privatperson eller anställd, utan den hittar informationen där den finns. Och lägger man upp saker på sociala medier så kan det lätt vara saker som kan kopplas till ditt arbetsliv. Jag tycker det är viktigt, som vi såg i filmen, att man ska vara medveten om att information som man själv lägger upp på sociala medier kan också användas emot den. Säger du till exempel på sociala medier, min hund heter Bosse, och sen så har du en säkerhetsfråga på din mail om att vad heter din hund? Då är det ganska lätt för en angripare, vem som helst kommer klara av att liksom byta ut ditt lösenord.